Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Idag så ska vi prata om ett supertips om hur vi kan ladda bilen både snabbt och billigt. Har inte riktigt varit så självklart, i alla fall inte fram tills nu. Ionity har haft en sån här intressant prismodell som har gjort att utan månadsavtal så har det varit dyrast. Det har varit över 7 kronor per kilowattimme. Men med ett månadsavtal så har det varit billigast under 4 kronor per kilowattimme. Det har varit väldigt svårslaget. Men nu finns det ett sätt att komma runt månadskostnaden. Och nu så ska vi då använda en app som heter Bonnet. Det är en brittisk app. Priserna är i pund sterling eller pence. För att det är ju så billigt per kilowattimme. Och ni ser här att vi har Ionity här i Malmö. Zoomar vi ut lite så har vi något som heter Evibox. Men det är ungefär det vi har här i Sverige. Men det var ju Ionity då som är det vi vill använda. Så vi trycker igång där. Och så är det laddare 1. Charge 1. Start charge. Confirm. Confirm plugin. Start charging. Och där så har den accepterat betalningen. Och där var laddningen igång. Ska vi se vad vi kommer upp i. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 120. Ja. Vi nöjer oss med 114, 15 kilowatt. Sätt oss i bilen. Det är lite kallare där kan jag säga. Svensk sommar, den bästa dagen på året. Vi ska kolla här på Bonnet, en brittisk app som löser någonting som vi har velat lösa länge, nämligen kunna ladda då billigt utan att ha ett månadsabonnemang. Och för att jämföra med andra så kan man säga att Circle K här, när det är deras egna laddare. Jag står ju på Circle K här nu, men Circle K här ute i Bunkerflo har inga egna laddare utan Ionity-laddarna står här. Så detta gäller Ionity, inte om det är Circle K's egna laddare. De kostar 6,29 eller sånt där kronor per kilowattimme. OKQ8 kostar 5,99 per kilowattimme. Och Tesla, det är lite olika. Vi kan kolla här i Tesla-appen vad det kostar just nu här i Skåne. Det är ju lite billigare norrut här, för de är ju flytande priser, eller man kan säga. De är inte fasta Teslas, utan om jag skulle vilja ladda här nere i Ystad så är det 7,60 kronor. Medan om vi hade då betalat 129 kronor i månaden till Tesla så hade det kostat 5,60. Så att det är ju då fortfarande billigare här med Bonnet. Så att vi börjar då, första vi ser är att vi får sign up, det vill säga att vi får lägga in vår e-postadress. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hej! Utropstecken. Discount code. Den här är lite intressant. Om du känner någon som har Bonnet redan så kan ni be om en kod. Och jag kan tänka mig att det går jättebra om ni har signat upp er eller om ni gör det efter den här videon. Att kommentera till den här videon med er sån rabattkod. Och då får både den som äger koden och den som signar upp sig 15 pund rabatt på sin tankning. Men det gäller bara om man faktiskt går på ett abonnemang. Så den här gratisabonnemanget vi ska prata om nu, då gäller det inte. Trycker sign up. Och så ja, sätta upp account. Och då kan man liksom lägga till ett kort här. Men vi väljer att bara använda Apple Pay. Klar.
Det finns ju till Android-telefon också naturligtvis. Mm. Alla laddare i den här appen kostar lika mycket. 35 pence, alltså 4 kronor och 30 öre ungefär med en väldigt bra valutakonvertering. Men säg 4,50 då. Så fortfarande blir det billigare än Tesla Superchargers till exempel. Och så står det, men du kan komma ner till 25 pence, alltså typ 3 kronor per kilowattimme. Så trycker vi se priser här. Och då är det att 35, då är det pay as you go. Alltså det vill säga vi bara laddar, det finns inga månadskostnad. Om vi betalar, och 15 pund i månaden, det är ungefär 185 kronor, 190 kronor. Men det är alltså refill då, så att då får du liksom ladda upp dem. Så det är 50 kilowattimmar. Och då är det då nere på 30 pence. Och sen har vi då 29 pence. Ja, men då per kilowattimme. Vi är nere runt strax under 4 kronor då. Då är det alltså 35 pund i månaden. Och 100, då får du ladda 120 kilowattimmar för det. Du kan betala upp till 50 pund i månaden. Det är alltså 650 kronor, 630. Och då är det då 200 kilowattimmar som du kan ladda med. Utöver det så kostar det då 25 pence per kilowattimme. Det är alltså det är strax över 3 kronor per kilowattimme. Så det blir väldigt billigt då om du kör mycket här i närheten av Ionity. Ni såg ju hur jag gjorde. Vi valde laddaren, vi tryckte så. Valde laddare 1 och... Ja, nej, jag är ju uppkopplad här på den. Men det som är lite häftigt är också att om fler använder det här, då kan man prata med varandra. Typ om någon har liksom står kvar och den är fulladdad eller sådana saker. Men vi tar Charge 24 då. Och sen trycker vi bara Start Charge. Rapporterar ett problem. Det här verkar vara liksom en liksom trevlig crowdsourcad roaming-app för elbilsladdning. Vem vet vilka fler laddare som kom in här i det. Men kolla Tyskland, här verkar vi ha lite mer. Se, där har vi lite andra typer av laddare. Ja. Hur de här har kommit runt Ionity, att det alltid är en månadskostnad för att få ner priset. Ingen aning, för just nu är det lite för bra för att vara sant. Det är billigare än nästan alla andra att ladda utan någon som helst månadskostnad. Det är billigare än alla andra att ladda förutom den här specialdelen som finns hos Mer då, där du har en månadskostnad på sitt Mer Around abonnemang. Och då kostar det alltså 4 kronor, 399, och så får vi ladda 450 kWh i månaden. Det ska också sägas att de här refills då, att om du inte använder dem en månad, då kommer de in i nästa månad. Så länge vi är på det abonnemanget då. Så ja, det är ju alldeles strålande. Så här hittar ni också den här affiliate-koden om ni vill ge det till en kompis. Eller om ni vill kommentera till min video här om den. Och så någon annan ser den. Då trycker ni på promotions här under inställningar. Och sen hittar ni då koden här. Jag visar inte den här. För att det är viktigt att ni ska förstå att jag gör inte den här videon för egen personlig vinning, utan då sponsor Max videorna, och då får man betala betydligt mer än så för att jag ska sponsra video, kan jag säga. Så där var vi klara här på Circle K Bunkeflo. Heter den inte, va? Den heter ju Circle K. Är det Vintre? Ja, det är det ju. Hoppas du tyckte det här var intressant. Ge gärna en tumme upp för fler videos om elbilsladdning. Och prenumerera så missar du inte dem. Ha det bra, så hörs vi. Och syns vi. Hej.